redan vaken. Mm. Vad gör du? Ritar. Fint. Vad är det där? Ja, det är Sebastian. Jaha. Vem är Sebastian då? Det är din son. Ja, men det vet jag vem. Men vem har de med det här? Det här är jag och Sofie. Filip. Ja, just det. Du, skolan. Nej. Jo. Den eller den? Jag kan trolla. Nej, det får, nej, det får du. Det tre dagar i rad. Det luktar så gott. Illa, låt mig lukta här. Nej. Du? Ja, apropå. Klassfesten? Ja. Den är helgen, va? Ja. Emily. Mm. Hon är lite söt. Mm. Nej. Mm. Lite. Vill du fråga skäms på henne? Nej. Jo, lite. Aldrig. Finns det någon annan då? Jo, någon måste det finnas. Någon måste det finnas. Men hallå. Jag orkar inte gå till skolan. Kom igen. Jag tror att du var med i pianot. Ja, typ inte. Här. Müsli. Solrosfrön. God morgon. Oh, god morgon. God morgon. God morgon. Hur är läget? Min storebror heter Sebastian. Han går i tredje ring och är jättebra på att spela fotboll. Vi brukar spela ibland. Han är också bra på att rita roliga serier. Nu ritar han en ny serie. Jag får välja en superkraft att ha om jag vill, men jag har inte bestämt mig än. Hej! Tja! Hur är läget? Oj! Bra. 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 Filip. Filip. Seb sa att ni skulle åka ensamma på nästa VM. Ja, det är Figo. Vad sa du? Det är Figo. Vem är Figo? Vet inte vem Figo är. Det är ju världens bästa fotbollsspelare. Ja, men du är också Figo. Jag är också Figo. Nej, jag är Figo. Vadå? Filip, Figo, Figo. Okej, okay, du är svidiga lilla lillfigo. Bara, wow, och du är så här tjocka, stora, stor Figo. Jag ska rädda bollen. Jag ska stå i mål. Aj. Jag ska bara... Det var sexy. Vem stycken okay, Marco Borrelio. Ja! Hörrni. Hörrni, ska vi titta då? Det är gott med chips. And let's look over there with Kevin. It's good to see you tonight, Kevin. Hey, I got a joke for you, Kevin. What's the difference between a guitar player and a accordion player crossing the road?
obviously a guitar player is on his way to a gig. Great show for you tonight, so musical guests like you wouldn't believe. Action. När kom du hem? Jag vet inte, ganska sent tror jag. Hela grejen blev lite försenad. Mm. Var det mysigt då? Mm. God morgon. God morgon, god morgon. God morgon. Du, Filip, din mamma ringde förut. Ska du ringa till henne? Okej, jag har min mobil rätt. Var ska du? Titta på tv. Jag vill också tv förresten. Vad gjorde du igår då? Inget. Du då? Igår var jag på Grönan och åkte massa karuseller. Till exempel kvasten, vilda musen och vilda elefanterna. Böger! Jobbing allihopa! Kom. Vad vill du med? Pillevin, pillevin, pillevin! Jävla dum i huvudet. Kan du få det? Fitta! Lite flaskmuskler! Bög ett, bög nummer två. Du får jag fittunge. Jag hatar dig. Fågel. Fan, jag är bög! Samma. Vis, vi säger det. Filip. Sen. Sova.